Du hemmets jord, där jag som liten lekte, din blotta åsyn gör min känsla varm. Här var det moders händer ömt mig smäckte, här blev jag lyft upp på min faders arm. Här är den fläcken där jag först såg ljuset och där jag nötte det mina barnas skor. Än står det kvar, det gamla kära huset, med många minnen ifrån far och mor. Och här bor ännu många barndomsvänner, som kan minnas väl den tid som flytt, med dem jag råkar i mitt bröst jag känner, som om det gamla blivit åternytt. Här fick jag se en bok för första gången. Jag gått i skola här och samlat rön. Här övade jag in den första sången. Och här jag lärde mig min första bön. Så mycket gott och skönt jag här mig glädje på skolans bänk och vid föräldrars bord. Och därför sätter jag det högsta värde på denna lilla fläck utav vår jord. Jag heter Amandus Rundin och bor i Stensjö i Edsele socken. Nu är jag 74 år på det 75:e. Som ni kan höra på sångrösten, så är det ju åren som har tagit ut sin rätt. Jag har sysslat med lite av varje. Jag har varit jordbrukare. Jag har varit plottare. Jag har varit skogsarbetare. I regel har jag mest varit timmerkörare. Så jag har nog provat vad det vill säga att ta sin utkomst i skogen och jag. Jag har varit sjuk i 2 år, så jag har förhållit mig en doktor som vi har i Sundsvall. Men han har satt mig på benen han igen. Nu är jag fullt ut, så jag ska inte alls klaga på något vis, så vi mår ganska gott, vi två här vi nu är. Om vi skulle ta berätt nu för er vad vi har varit med på från vår barndom, så finns det ingen människa för de som nu växer upp som tror att det finns möjlighet till att kunna existera på detta vis. Vi började med 2 tomma händer, inte 5 öre vi hade att börja med, och sätter bo på det viset. Och vi hade ett så pass att vi kunde köpa ringan då vi skulle börja. Utan det var, vi fick gå och börja låna till dem. Och då vi skulle gifta oss, jag gick ju hemma här och gjorde de föräldrar. Och de kronor jag fick löst, de var ju tillägget i hemma. Och det var ju detsamma, jag tror nog inte jag har levnat länge om jag har behållit det. Så jag ångrar nog inte vad jag gjorde då. Men nu har man fått lätt veta vad det vill säga att börja. Men det börjar med 2 tomma händer. Det ska jag ta om för ni, att det vill säga någonting det. Mot vad de är van, de som börjar nu. Det är bara att stiga i det och ta emot. Men vad vi får vara bra för det, att vi fick leva i lag till vi hade fostrat våra 9 barn. Och ha riktiga barn. Det är ju det som är det bästa att ha alltihop.
Ja, du ska inte skryta så. Ja, det är inget skrytet utan ja, det är... De är ju ordentligt skapade. Ja, de är riktigt skapade och de klarar sig själv. Och det är ju huvudsaken det. Men minns du hur det var då vi flytt i lag och bodde i Ligamstugan? Ja, men vi bodde ju först ut i Talnhemmen till vi var åtta personer. Ja, visst ja, vi bodde där. Ja, vi bodde ut i Talnhemmen till vi var åtta stycken. Och på den tiden så var det mer folk på den här gården än vad det är där i hela byn nu. Och så hade vi ju det gamla folket hade vi ju. Hans föräldrar. Hade jag har gammalt folk ifrån det vi började, vi kom i lag. Ja. Och till, för se, för 12 år tillbaks. Till. Ja. Så har vi haft födelsedagsfolk hela tiden. Ja. Och det kan ju vara en tänka sig vad det kostar. Utan nedsättning på något vis. Då var de ju gammal då, de som vi hade gett födelsedag. Då var ju hängna för följden. Hela hängna runt omkring det här stället. Och det är över 2 kilometer i häng. Som jag fick börja stänga upp på nyest. Och det var att jag håller på. Ja, jag många vet. Gånger jag gick ut på nätterna och lite när klockan var 12 på nätterna utan man hade kommit in. Det här stället det köpte jag på 1939 utav Sunds bolag. Och det är ju ganska stort. Det är så mycket som 102 hektar. Det som är odlet, det är så mycket som 6 hektar för åker. Resten är ju skogsmark och ängs- och myrmarker. Ja, vi hade i regel 6 kor plus ungdjur. Och så hade vi, ja en del gånger hade vi ju 3 hästar. Fast det var ju inte jämnt det, utan det var ju då det var som högst i kultur kan man säga. Om vi tänker på förhållandena under den tiden när Mandus och jag var ihop och jobbade. Vi tänkte tillbaka på 1926. Då skulle vi bryta en väg ifrån den här vägen nere vid Vike och upp till Vike. Och vi hade 90 öre meter, det var en 3 meters väg. Och jädrigt stenet och pinmos och in i vassen. Och jag var dum nog och skulle ställa mig en i dike och han skulle ställa sig i det andra. Och Mandus var värre att jobba än jag och jag höll han med hån på att skulle arbeta i hjälm om sommaren. Vi arbetade så och vi drack det där jädrans vatten så att jag fick ju sommarsjuka så att jag fick ju sitta på sidan bra mycket och ja. Och Mandus han jobbade så svetten rann. Och så kommer vi äntligen var vi framme vid åbron där och då skulle vi fylla emot ån, det var 1 meters fyll. Och så skulle vi kärre gjorda upp genom den branta backen och ingen av oss hade höll i en rallakärr heller på den tiden. Och många, många luftfärder vi gjorde när vi kom med den rallakärran. Men hur det var så hittade vi på att vi kunde ta fuska lite grann. För herregud, vi hade ju ingenting för det. Vi tog något gammalt virke som var till gambron och pallade dit. Och så hade vi på mulla och jorda pinmon. Och den vägen och den fyllen står än idag. Amen. Men 90 öre meter, ni kan ju tänka er va? En dagpenning det kunde bli. Det var ju ingenting det. Men vi jobbade och var glada i alla fall. Det var lördagskvällen så gick vi på någon dans och tog några jäntor med oss. Ja, Mandus var ju redan gift och han tog väl frun med så vi gick och dansade. Men roligt hade vi. Ja, men roligt när vi jobbade. Det var inte frågan om det kamratskap och enighet det.
Men då var det nästan lite ljuvligt på våran. Då vi hädde ut korna på våran och hörde skället och hästar och kor och getter och får. Det var en ljuvlig stämning i alla fall. Nu är de borta. Det finns en ko och några getter och så en Gunnar och Olvi, två hästar. Det är det som finns. Det är det som finns här i byn. I djurväg. Och inte så mycket folk som vi hade här då. Är inte nu på hela byn. Nej, det är många ödegårdar här. Det gamla då och det yngre för härifrån. Så kunde ni ju komma någon regnskur och i lame. Då tog jag mitt spö. Så stack jag iväg ner till bäcken. Jag minns vi låg ni med härda. Ja, det är ju länge sedan. Men vi skulle iväg och fiska på morgon dit i den kärnan som vi har talat om. Och du vet, vi fick alldeles hemskt jabbade på morgon. Det var den ljuvligaste fisken jag har varit med på. Fast jag har ju varit med på ömse både till snara gädda och tigger dem på näta. Men nu är det ju, nu går ju inte det heller. För det är ju fiskekortet så man får ju inte gå som man vill. Och här är det här små bäckan, den här bäcken. Nej, det är Gideon det här. Men han Noah som går in strax ner för handlaren. Det var ju rätt fiskeställe det som jag brukade fiska stenbiten på. Och det var gott om stenbiten där och tog jorden så det var. Det bara vin till reva då man kastade ut. Men det skulle regna. Det skulle vara hårt regn. Alldeles så det var pärlor på vattnet. Allra sämst var det nog på sommaren då man skulle börja och slå till djura. Då var det ju till börje inom en halv vecka efter midsommaren det. Till gå på starmyran och börja och slå stara. Och stacka den då på myran och låta stå till vintern. Och köra hem det på snöföre. Jag minns särskilt en gång, det är nog nästan 3 kilometer dit till den slotten. Och hon var ju ytterst i dagar. Men vi stack iväg och vi klarade ju den persen. Och en par, 3 dagar efter så kommer ju nu en arvinge till. Ja. Tarkarna skulle du egentligen inte tala om. Åh, för all del. Ska vi tala om hur det jag hade så ska vi göra nu. Ja. Nu har man fått lite ont allting för det man har. Men nu så. Inte bara till ligga på soffa och ta understö som de nu får göra. Det är jag lite förbliktad i. De har alldeles för bra de som inte vill arbeta. Och de som arbetar de ska få tockan den som ligger på soffa. Och det är ett hemskt stort fel det. Ja, man tyckte det. Ja. Ja, du vet, det är ganska tungt sant för att skotta snön då man tar på 74 år. Men det går ganska bra det, för vi har ju plogbilen som går och han kör ju ända fram till Veboa. Så vi får ju
spåret dit. Och sen då är det för mig att ta den här både spadan och så den jag styr snön på. Frakt iväg åt alla håll det så att vi får ha gåsplan lite. För vi har stor gåsplan och då bör vi ju hålla rent så att plogbilen har sig fram. Då. Vi kan ju inte alldeles lägga igen så det blir slut på för han och vänner då han kom. Det går ju skapligt och det inte har drivit för hårt, men det är inte länge sedan, ja det är kanske 14 dagar, då vet du att det var alldeles jämfull i vägen ifrån kroken hen och ner till svärte vägen. Nu kan utan förklara sig ganska bra idag, bara det slutar blåsa. Sen jag nu har skottat snön och flydde under det så att vi har åkt fram. Då blir det ju till ta lite till näven, fågelfrö och ge sig väg ut och mata fåglarna för vi har mycket av dem. Och det är ju ett visst nöje bara till att ha dem, ha med gården, ha med stuga. Så vi brukar alltid ut och mata dem på morgonen det första vi gör sen vi har flytt bort snön. Ja, det var ju lite konstigt med vägarna på den tiden då vi bodde här. För det var ju regel bara en gångstig som var spånglagt över myrer. Men på 1912 då fick vi första vägen. Det gick ju då en lång tid som vi underhöll ju den vägen och ända till 1958 tror jag det var. Då fick vi den här nya vägen som vi nu har. Och det är ju en fin väg det. Som det var här i byn hen. Då vi inte hade någon väg någonting. Så hade vi en stor gubbe. Och han brukte gå emellan Stensjö. Åra Gunda och bära hit varor som kommer på station, Ragunda station. Det var långt det. Ja, det var nog 4-5 mil till fraktevaran på den tiden då. Det var flera gånger han bar 100 kilo till mesen. Till och med han bar en plog. Som folk brukte nu då ha då de plöjde. Men han tog han till mesen och barn hit på Stensjö. Och då han kom hit då var han ju elak. Han var trött och märkvärdigt. Så då var det sista resa han gjorde. Men så gick det med en par tre dagar så kom en där oresa hit till gården och ville ta upp åder. Han ville ju iväg då igen. Han gick ju till han varit alldeles färdig. Och så frödde en stor tå. Så fick en kallbrand till hon. Så han varit liggande snitt på viker. Och där dog jag. Så var vi utan buss. Fän som vi har ni på vike här, han ligger alldeles på sidan om den här vägen som vi har. Det finns inte en gård eller någonting som man kan
undrar sig hur han kan existera där. Men det är ju det, de är ju så tillmötesgående på alla upptänkliga vis. Och det är ju helt enkelt ett nöje till fara dit och handla. God dag! Hur mår du? Ja, jag mår bra nu. God helg! Jag mår bra, ja. Ja, det syns nog sig. Det är som sagt var en mötesplats för oss allihop. Och så är det allra bästa med det att de har ju precis vad man begär. Och har de inte så tar de ju hem, så det är dagen efter så är det ju färdigt. Hur ni kan existera med affär här på Fjällbyen här? Och på många ställen lägger de ju ni. Bara lägg ni. På löpande band. Jaha. Ja, men ni håller på. Det har man nog tänkt att genom själv 100 000 gånger. Ja, men, jag förstår det. Det är ju så att man har väl hållit på, dels har man ju hållit på ganska länge. Ja, så det känns det lite det. Nästan konstigt då, den dagen man ska avhända så. Ja, skulle ni göra det då vore ni nog färdigt med byan här då. Jo, det är det klart kan att för det. Det skulle nog bli lite konstigt för jag dem. Tackar för den det. Den saken är klar, för de har ju varit van oss. Ja, naturligtvis. Sen 35. Ja. Ja, det är länge det. Halle, både mat och till kräka och byggnationer och allting. Ja, nästan vi, allt. Allt som vi skulle ha. Det är ju ett namn som felen i en flygplan. Eller skulle ni ju kunna leverera allt som... Ja, just det. Jo, vi har ju hållit på med lite utav varje. Jaha, du har köpt en ny moped. Ja, visst. Ja, han går bra. Han går fint. Jag är inte enig riktigt, men han får mycket, men nu går han fint. Nu går han fint. Vi är ett och skapar en korg. Ja, visst. Jag tror du kan skjutsa fästmöjan. Ja, visst. Du måste skjutsa honom. Ja. Ja, men det går ju. Det kan ju gå. Ja, det är just vad det är det. Så nu går det för bra. Ja, tack. Hej. Du ser vad hon är precis på tiden. Hon är inte halv 11 än, tänker jag. Nej. Ja, ja, det var bra med postgången här. Det var säkert det, och så avvis och behändig en post. Käring. Fröken eller fru, eller vad det nu då vill säga. Hur ofta får du post till? 3 gånger i veckan. Tisdag, torsdag, lördag. Och vi... Jag tyckte vi klarade oss med postgången på den tiden. Fast det kan ju vara de som kunde vilja ha en alla dagar. Och, men för våran del så nu är det bra nu. Inte hörde det var på 1918. Jo då. Det var så kallt. Det var så kallt den 30 maj. Så allt långt fram på dagen så var marken vit och frost. Men det fick ju lite bättre i alla fall. Men ingenting på jorden var det? Nej då. Men då införde regeringen förbättringar för jordbruket i form av bidrag av olika slag, vilket gjorde att vi stod bättre rustade för andra världskriget. Ja, det är snart en tid då du var i flottningen annars, Anders. Jo, det är nog...
Det är nog inte mer än fast i 26-24 dagar. Till dess det brukte bära iväg. Och då var det ju packa maran och gett iväg det. Dumpa i en damm och vänta på vattnet. Och lägga sig och sova. Det var ju huvudsaken det. Ja, jag var med i flottningen i 57 år. Jag tror inte jag var borta mer än... Ja, jag var borta det år jag exerade. Och så var det ett år som det var en strejk här i Härla. Då var vi ju inte där, den våren. Men i alla fall så var det intressant. Nu får man nog bära faran i teon någon gång om sen och titta. Och påminna sig hur det har varit. Jo, jag minns på 1921. Det var ju inte något gott om arbete på den tiden. Och det var på våren det. Så skulle en svåger och jag, vi tänkte vi ska gå till Gelleråen. De håller ju på, tog ju in folk där utan vidare. Så vi gick över skogen här. Det är väl en 3 mil dit. I alla fall så gick vi dit och kom ju dit på kvällen. Nätt och jämt vi kom dit så fick vi ställa in oss. Så gick det, jag tror det gick i 3 veckor som inte det var släften stock. Det var motvind för de skulle ha västanvind då. Och det gick nog, ja det var nog 3 veckor. Men så började nog regna och kallt var det och blåsväder så mycket hemskt. Blåste västa. Då fick vi ju ut då. Och då tror jag det var, ja, 3 dygn var det då, först och främst som vi fick ligga och vakta. Och det var nog på 4:e. 1 krona timmen hade vi. Och det var, vi hade 10 timmar om dagen, oavsett om vi gjorde någonting eller om vi arbetade. Så vi kände ganska bra vi på den tiden. Som förhållande var då. Då var maten billig och det var... Ja, man fick en liten mjölk för 20 öre. Det var bra det. Och kaffe, 1,60. Jag minns vi köpte påsar för, som tog 10 kilo. 1,60 kilo kostade för rostig kaffe. Det var bra det. Och fläsk, det kostade ju just någonting. Vi gör det lika så. Så vi hade en bra slant innan vi slutade där i flottningen. Men minns du när vi hade fått dit ny inspektionen? Ja, men minns du denna rask? Denna morgon när vi samlades där med bron. Och pappa och jag hade posten just ner där, om bron. Där är svängen i denna. Då hade det varit en bröt där och där var det ju så besvärligt att vi måste lägga en landgång ifrån land och ut på bröt om vi skulle hinna i land när han gick. I regel så la de till mitt i bäcken. Då förstår du, pappa hade gått dit och drägg ut 2 stockar och så gick han och jag ut dit och skulle börja och titta var det satt någonstans. Och så kom den här nya inspektorn, vi hade aldrig sett. Jo, vi hade sett den på vintern. Ja, ja då. Vi var elak på frut. Så säger han. Hur ni håller på här, sa han, och så ryckte ni in landgången. Jag ska visa hur det går till och lossa en bröt, jag sa han. Och så gick ni mot bron och högtagen stock. Och så ryckte den till så att han flög på huvudet. Jo, han gjorde det. Och så gick pappa dit och tittade på honom och sa han. Ja, så du ligger ännu din stackare. Ja, ligger ännu, det när du alldeles lämplig att ligga. Jaha. Hur ska vi få upp Asa här nu då? För han fick en chock och så han kunde inte hjälpa till det. Vi tog och drog upp den därifrån, men vi tog tag i svängremmen och hon hade tagit papper så att hon gick ut av. Och så fick vi nog på bröten. Ja. Och så drog vi emot landet, där vi skulle i land. Jo. Och så sa pappa, hur ska vi få i landet av sig här nu? Han stod på 4 fot där på brötkanten. Ja.
Han är ju likblöt nu, sa gubben, och så sätter en foten i nödden och så sperken till låten, så han gick i ett gång till. Hop i landet nu, pojke, sa han, och hugg hakan till när du får si. Ja, men herregud, jag kan väl ta hugg i hakan. Då häckte jag tag i hakan här i byxlinningen. Ja, ja. Och så drog jag, och det gick lätt, så det gick bra. Det gick ju lätt. Men när det började gå tungt, då gick byxen tom. Och julbent och vädre värde. Han var det. Jo. Men vi fick upp en då, och när han då gick i land och stod där och drog på byxen, då minns jag hur ni applåderade uppåt. Ja, uppå, ni som höll på och välte där. Och så, och så stod ju där gubben uppe. Ja, förvaltare. Stod tre förvaltare där på bron och tittade på. Ja. Just när vi drog upp den första gången så sa jag inte till den gamle förvaltaren. Han hade somnat. Men han vaknade när han hörde folket skrek. Så han sa, vad i herrans Jesu namn? Här är en björn, sa. Nej, sa pappa, inte något bråket. Det är bara en ny inspektion, sa han. Ja, ja. Men han hälsade på ständer plötsligt. Nej. Nej då. Och vår nätter slog jag att hakan upp efter benen på honom och gjorde som en Jan och gick därifrån. Gjorde då du? Då tänkte hela flottan laget gå hem. Ja. Och de tyckte jag hade rätt. Ja. Och så var det ju till början med höslotten. Då tog ju det sin tid, för det hade ju varit en maskin, slottmaskin eller någonting, utan det var ju till begagnade lin och orve det. Och det kunde ju ta sin tid. Ja, jag minns en del gånger så höll vi på ända till i september innan vi hade fått in allt på. Det var ju inte lång en tid till att vara ledig på sommaren då och gå till någon förtjänst. Och det fanns ju då förräkningen förtjänst på sommaren, utan det var ju huvudtaken på vintern det, och så på flottningen. Förstår du om vi har fått gott att lägga jordbrukar som det är nu? På den tiden vi hade ingenting när vi bara skulle ut i skogen. Ja, det var... Om man har fått gott och gjort det då man inte hade någonting när man skulle bara gå här i skogen och ta allting. Och nu lägger de ner precis allt möjligt. Ja, om vi hade ville aldrig sågit så mycket som helst för att lägga en höhäst, har man inte fått. För det fanns inte att få. Det fanns inte en jordlapp att få tag på den tiden. Och nu är det, ligger tingen nytta. Till exempel vi skulle få krig här i Sverige nu. Vad ska vi, hur ska vi klara oss då? Då är det ju alla gränser tänkt. Det har man ju varit med på förut. Och då har vi är ju så gott som, ja, vi kan väl tänka oss att tredjedelen av jordbruket här i Sverige är nedlagt. Och vad ska vi ta vårt förarna ifrån då? Bra att jordlapparna vore tvär. Det är ju våra förfäder som har arbetat upp dem. Och det är ju klart att det var ju någonting vedervärdigt det. Hade inte så passat med ett spett, utan det var att det begann en hästko med en hästko ut på änden och bryt upp sten med det. Sen så fick de för präståg dran härve. De hade ju bara tog en trähärver med en pinnet i, och det var inte dra dem. För det var ju så små i bytet, så det var ju inte att jag hade någon häst på från början. Men nu är det ju det styrande som ska förstöra allt vad de gamla har gjort och slita med. Så jag likar inte det som den politik som man för nu. Långt därifrån. Nej, det skulle bort hela regeringen och nytt folk.
Det var ju redan under Magnus Ladulovs tid så upptäckte de att de hade ett Indien i Sverige. Vi har Norrland, vi ska plundra ut Norrland. Vi ska plundra ut det. All kraft, vattenfallna ska vi bygga ut, malmen ska vi ta därifrån. Nu hade de den skopinna kvar, nu ska de ta dem. Nu ska de ta dem, ja. Sen så skiter de i oss. Och vägar nu som de fär fram ska begagna dem till flottlig och allt möjligt. Och det här stackaren som har bilen, de ska lastas med bilskatt och allt fördärvat. Och så ska de underhålla flottlig med det. Kunde de inte ha behållit sina flottligor och det de har fått i vägar? Jag är ju ingen politiker, men så pass ser jag ju och förstå att det bär ju iväg alldeles så täckligt gäll. Att varenda människa som de kan frista och få lösa ska söderut. Och här ska vi gå som några andra toka och inte få vare sig det ena eller det andra. Nu har de ju som det syns vaknat lite grann på det, så de håller ju kanske på. Skicka någon gubbe norrut eller inte ta dem söderut, så vi lär väl få se vad det blir. Den som lever får se. Det är tur att man är gammal och inte behöver hålla på klart så farligt länge. Här är den fläcken där jag först såg ljuset och där jag nötte mina barnaskor. Än står det kvar, det gamla kära huset, med många minnen ifrån far och mor. Så mycket gott och skönt jag här med glädje på skolans bänk och vid föräldrars bord. Och därför sätter jag det högsta värde på denna lilla fläck utav vår jord.